Tjena, tjena, så är det kära. Välkommen tillbaka till Life is Strange. För att saker är strange. Vi har återställt the world to how it should be. Är det kaffe? Staying up all night is the best excuse to drink lots of coffee. Nej, det är väldigt många ursäkter för kaffe. Ska jag ta kort på en? Åh, gud. Höll på att missa ett foto upp där igen. Nice. Lite BH-band också. Åh, oh, sexy. Vad har du? Har du rökat? Yes, Chloe Price was here. Fick jag en prestation igen. Så det ligger alltså prestation för alla mina, eller alla foton man tar, verkar det som. There's Chloe's cash dash. Sorry, Principal Achievement. Wells. Box med... I'm so sorry, William. It's not fair you had to die twice. You only die twice, som i Bond. Har vi kollat på de här? I should have known just erasing that phone message wouldn't stop the police. Oj. Monday. Jag sa det att de skulle se bilen. Men ja, det var ju en bra början i alla fall. Vi snuggar hennes plånbok igen. This butterfly photo seems like a million years ago. Mm. How much time have I altered since? Väldigt mycket. Okej, vi ska snart kolla på den, men det känns ju som där den där igen. That snowdo always makes me think of William and Chloe. Ja, den hade hon ju kvar. Jag vill inte missa någonting. Det är just det. Even Holmes and Watson didn't use every piece of information. Nej, varför ska man det? Släng skiten. Släng skiten man inte behöver. Den där röda gubben där var hiskelig. Varför är det en tomat med vassa tänder? Nej, jag ska snart hjälpa dig. Damn. This is a serious exposé on the Prescotts. Oh. Finally. Oj, oj, oj. Jo, tja, får ni väl pausa och läsa själva. Typ, om ni vill läsa det. Det kommer jag göra när jag redigerar. Vad är det för tidning? That's my Chloe. The Bad Girl's Guide to Guns. Nej, alltså skitvapen. Det är så jäkla mesigt egentligen. Va? Kan man inte prata så ur någonting så är man för korkad. Okej, okay. Då ska vi se här. Vad har vi nu? Nu är det Detective Duck. Detective Ducky. Rent av. Kan vi få lite... Alltså varför... Jag kan ju tycka det är lite jobbigt. So close, yet so far away. Det är charmig grafik, men när de tittar på bilder och foton så är det lite irriterande. What things? One, decipher Frank's logbook. Two, get Nathan's phone to find out where he's been during the Vortex Club parties with Kate and Rachel. And see whatever hidden shit he's got in his messages. Three, beat Stepdouche Dan until he tells us about Frank, Nathan and the Dark Room. The Dark Room. Keep it in your pants. We'll have to do this on our own. Jag tror Dude, att... Please let me kick his ass, then rewind. Fine, whatevs. Which I can't waste on shit like that. Or Blackwell would be in big trouble. Hold to another universe, står det där uppe. Kul. Don't remind me. I just want him off your back. Our back. I know. You should get busy in the garage to see what dirt you can dig up. I'm gonna cyberstalk some names and see where that leads. Or to who. And be careful of Stepcrack. He's not gonna be a happy camper after you reamed him yesterday and mom is giving him the boot. I'm on it, partner. The boot. Jo, nej, vi är på kapitel 4. I can't abuse this level of my rewind power. Och It's way too dangerous and I need to navigate the present without messing up the past. Den hette någonting med Dark Room. Där, Hold to Another Universe. Jag tror jag har sett den innan. Jag vet inte vad vi skulle göra, men eftersom vi kan gå så gör vi det. Vi bör inte stanna kvar här. Dra härifrån och stick din väg. Ha lite kul. Är det någonting vi kan... light switch. Få till här inne. Det är inga mediciner nu ju. Oh, that blue dye makes me so happy. It means the real Chloe is back. With me. Och inga mediciner. Inte ta kort på oss själva. Hä?
vi lämnar tent för att nu är de ju inte jättefattiga längre. Since David might be in there. Nej. Mosey along for a change. Ja, och så kan vi inte gå trappen. Alltså vad det är irriterande. Och så måste den ladda varje gång vi går ner för trappan. Uh-oh. You won this battle, Max. You broke up my family. I salute you. David, I didn't try to hurt you. Ever. But I won't let anybody hurt you. Deras munnar är åt och synk ibland. You just better be damn careful with her. Don't you wander off into the dark. Dark igen. Vi har pratat med två personer och båda har pratat om Dark. David isn't any different from me when he's looking at those family photos. Oh, han har mustasch. Oh, TV. Ja, vänta. Ja, Warren. Yeah, you're Max. Your friend Chloe texted me. What is this? Men så... Ah! Alltså det är ju sjukt hur mycket de spammar på. Vad var vi? Här, okej. Okay. Chloe har skrivit till henne. Now I get you didn't want to go ape with me. You should go with Chloe. She looks cool enough for you. I have a lot of cool friends like you. Yes, you do. Just my luck and mine. I have to go to... Var det allt? Det var ju tråkigt. Det var ju tråkigt. Jättetråkigt. Nu vill jag titta på TV. Those poor whales are like beached angels. What is going on here? What's is going on here? Sluta säga så. Väldigt tjocka änglar får det vara i så fall. Vad har vi här? Ouch. David, do not be here when I get back from work. I mean it. Ouch. Jag håller med dig. Och nu är det pengar igen. Looks like they're back on the road to Paris. Mm. Varför kan vi se... Ja! Oh! Fundera lite på saker. Vad ska vi fundera på? Somehow I existed in this whole other reality. But I don't know what happened. Jag tror de här är viktiga för att vi ska få reda på lite hur hon tänker och så. The more I see how little control I have over what happens. Mm. Now Max Caulfield exists in two or maybe three different realities. Aww. How can I have a destiny? Men lives exist. I hate the thought of William and Joyce finding Chloe like that. Oops. Vi tog ju död på henne. About all these lifelines almost makes my head hurt worse than the rewind. Men du måste också inse att du har väldigt mycket mer power over time, om man ska säga. Du har mycket mer kraft än vad du egentligen tror. To think this all started with my vision of a tornado. Eko apokalyplix. Så. Där måste ju finnas... Alltså här måste ju finnas fett mycket att snoka på, tycker jag. Och sen är jag nu såg jag. Nu kunde vi nog gå ut. Maybe there's some new clues around. Ja. Vi kunde gå ut. Missar jag foton där ute. Kommer handlingen att fortsätta... Nu när jag var gick in hit istället. Alltså det är så mycket... Man vet inte om man ska gå med nästa. Hoppas jag inte. Så, ingenting här ser du. Ingenting här ser du. Ingenting här ser du. Oh, här har vi nog inte det. Wow, that is a serious padlock on that locker. Hmm. Hey David, what you hiding? Mm. Oj. For once I don't have time to search for the code. Oh, I need to find a way to break this padlock. Vi hade en kod innan någonstans. Surveillance cameras at Pan Estates. David must be working for the Prescotts too. Oj. Okej. I promise I'll help Miss Grant next time. If there is one. Mm. Meow, Miss Grant. Twist that knife. Okej. At least he has one weird fan. Vem? Anonymous.
Too many libtard metrosexuals. I feel safe. Wish okay. I had surveillance footage of that conversation. Okay. Mm. Men där. Kröbar. Okay. Use that crowbar to pry open the locker. Mm. Oh. Oh, that makes me sad. It was so incredible to see William again. I wish Chloe could too. What the hell did David do for Nathan? And what did his dad do for David? Hmm. Oh, clear nothing. Okej, okay. Ja, nej, men då är det väl bara att se vad han har i den här. Sorry David, but I bet you would do the same thing as me. Absolut. Lik hade varit kul om det var. Hmm. Okej, okay. Loggböcker ser det ut som. Oh, maps, foton. Notes, coordinates, photos of Kate, Nathan. Oh, yes. Kate Marsh, she knows something. Oj, oj, oj. Twin Peaks. det här är ju koordinater till saker. Frågan är vad? Och där när han får spö. Vad han har tyckt foton av det? Uh-oh. Nummerplåt. Hej, vad står det? Pay up. Nej! Varför ser vi inte för ljuset? Vad jobbigt. Men den är viktig. Den behåller vi. Score. Back to Chloe now. Nej, inte än. För att jag tror att vi har lite... Hoopskrink. Joyce must be so upset. Are you helping anybody, Max? Ja, men inte riktigt på det sättet som du hade önskat. Jag ska vara ärlig. Men vi ska gå ut i alla fall och undersöka. För de pratade en massa döda fåglar hela tiden. Jag såg genom fönstret att det var döda fåglar. Och vi har inte varit här ute på länge heller. Varför ligger då en random donut på gräsmattan? Senap på ketchup står kvar där ute. Ölburkarna som jag klagar på. Bengt. Va? Är det där min The Sims-serie till vägen? Han ligger där. Ingenting här. Men okej, okay, då är det bara de här. Poor birds. I guess David wasn't in the mood to clean up. Alltså, vad kan teorin vara här egentligen? Kan det vara någonting med jordens magnetfält? Eftersom fåglarna flyger in i hus och krockar och... Oh, där är en boll. Valarna liksom hamnar på stranden och så. Vad är det här? William never finished painting that wall. Jaha. Och vänta, jag såg en surveillance-kamera. Ut mot här. Hmm. Men hade vi inte... Jag för mig det var någon sån här barnteckning av något slag. Nej, inga fotops. No achievements. Då får vi gå till lilla kompisen. Lilla kompisen, vad är du? Ja, oh. Hmm. Note. Looks like David already booked a room. Bra, då vet vi var hon finns. Ingenting mer. Nej. To call Chloe. Yo, Chloe. Jaha. Jag tänkte på ringa call. I have to get back to my dorm. Jag visste hon kan gå igen. Oh. Very happy. I hit the secret file jackpot. Kate, Nathan and Rachel. Plus some location coordinates. David is like a one-man surveillance army. Mm-hmm. Now let's get the hell out of here before we get busted. But I absolutely have to go see Kate in the hospital right now. I want to find out what she's doing. Jag vet inte, vi har inte hälsat på henne än va? Inte alls, så vitt jag minns. Det vill jag väldigt gärna göra. Vad gör vi nu? Vad glad jag blev. The hospital's always freaking me out. I hear you. But imagine how Kate feels. I'm so glad I get to see her again. Mm-hmm. I hope it's not too weird for her. No, she'll be stoked to see you. Who wouldn't be? This be it.
Who wouldn't be? I'm a little nervous. Just go in there and be your friend. I'll wait out here so you can chill by yourselves. I was a total dick for blowing a fuse when you answered Kate's call the other day. Good thing you ignored me. I had no idea what shit she was going through. And you saved her. Oh. Like me. I'm sorry. Texten ligger lite efter då. Thanks, Chloe. Inte nu längre. Don't be sorry. We're all on the same team. Team Max. Let Kate know we're gonna string Nathan up by his balls then. Oh yes, I'm on it. ja, tack. Åh. Åh. Sån glädje. Jag blev nästan lite rörd igen. Max. Oh, Kate. I thought I'd never see you again. I feel so ridiculous. I'm so sorry. Nej, det är Kate, lugnt. Listen to me. You have nothing to be sorry about. Other people do. Mm-hmm. You do not know how happy I am to see you. You look awesome. Jag ser pigg ut tycker jag. Is it a stupid question if I ask how you're doing? Now that you're here, I'm doing even better. I'm so grateful to you for coming up to the roof to talk me down. Mm. Max, I felt so lost and alone. When I saw how much you cared, how hard you were trying, you made me realize I wasn't alone. Thank you. Åh, oh, vad skönt. There are so many people who love you and want to help. Hon var ju liksom mitt, vad ska man säga? I see all the letters and postcards. I gave most of the flowers to other patients here because they need them more than me. Åh, vad gulligt. I'm keeping the balloons, though. One of the nurses gave me some pen and paper so I could do some drawings. Ja, så hon var ju en av dem. Alltså hon, jag la ju mina dunungar. Det var henne. Hon heter mina projekt. För henne må bra. I have an idea for a new children's book about bullying. Coolt. I was thinking of having some photographs in there too. Oh. I hope that's a subtle hint that you'll let me take the photographs for the book. Was that subtle? You better take the pictures, Matt. I'm going to be here for another day until my family comes out to visit. How are they treating you? Hur gäller hennes... They need to protect me forever. They're so upset. Nej, jag självständighet. I know they feel guilty even though they didn't do anything. I was surprised how many students from Blackwell wrote me. Daniel, Mr. Jefferson, even Victoria wrote me a very sweet note. Den där korv och senapbilden där var nästan snuskig den bakom. I'm glad you believe again, Kate. Ja, så hon verkar ju ha en helt annan approach till livet. Fan vad underbart. Vi tittar lite på hennes bilder. I love Kate's happy rainbow flock. I miss my banana, mustard, bored cat. Where is she? Walk here. Okej. Så var det någonting här. Good to see that Kate is still working on her book report. Mm. Nej, men hon verkar ju ha helt annan liksom självständighetsgrej eller så här. Vad heter det? Jag glömde. That is so sweet. Min hjärna idag. Even Victoria signed. Oj. But not Nathan. Nej, det kan man ju förstå. Victoria Chase might be queen bitch, but she's not evil. I know you hate me and you should, but I only want to see you smile again. Please let me know if you need... Oh, helt... Okej. Okay. Det var skumt. Principal Wells knows how to step it up when he wants to. Ja, nej men det var bra. Hur ser sjukhustoaletten ut där? Det fick vi inte se. Thank you, sisters. You really saved Kate. Balloons! Nej, flowers. Icon. Okej. Jag vill gärna sitta och ponder lite här. Där kan vi göra det, men där är ju mer att titta på först. I don't think get well is quite apropos. Nej, det är sant. Nej, men det är ju... Oh, jag tycker det är helt rätt. If this gets Kate through the night, so be it. Alltså, tyvärr får man ju acceptera religion ibland. För jävligt, men sant. Those are nice flowers. And from Taylor? Wow, props to her. Mm-hmm. That is so good to know that Kate is drawing again. Mm. Ja, men kan vi se lite så här pondering funderingar? It
It's amazing to just sit here quiet with Kate again. Mm. Hoppas det varar denna gången. I don't know how much destiny I'm changing. But whoever said we only have a single fate? Ja, alltså du måste ju inse nu att time travel is such a mindfuck. Du kan göra väldigt mycket gott med dina krafter. Pervoteckning. Ja. Ja, så är det. Men vi öppnade någon option här för att prata. Kate, it is so good to hang out with you again. Max, I owe you so much. And I can tell you want to talk to me about something. Mm. Massa saker med framförallt Victoria. I saw Victoria's letter. How does that make you feel? Max, I know Victoria can be not nice. But I do believe in forgiveness and redemption. Good for you. Good for you. But I feel her struggle. Okay. I could have taken a picture of her covered in paint, but I didn't, and we had a genuine moment. We all have our moments. Why do you think she acts so mean? Jag vet inte. She's insecure. Mm. If you're comfortable with yourself, you don't need to act superior. Exakt. Victoria doesn't look like she has much to be insecure about. If anybody could make Victoria see the light, it would be Kate Marsh. No. I think it will take more than that, Max. Nej, men det är ju mycket det, alltså. Med trygghet och säkerhet. Man ser ju i forum folk som bråkar och trycker ner andra människor. Det är ju oftast sådana som tvivlar på sig själv, som inte har så mycket självkänsla. I always want to talk to you. We missed our fattiga miljöer är de uppväxta i och så vidare och så vidare. We need to plan like a tea shop tour of Portland. Yeah. Oh yes. Okay, te kan vara gott, men you could bring Warren along too. What do you think of Warren? Oh, smart and silly. He's got such a good heart. And he's a cutie pie. Okay, he's all yours. You know he likes you. So I've heard. He asked me to go to the drive-in, but I turned him down. Oh, really? You guys would be a perfect couple. Kate Marsh, matchmaker. I'm glad somebody is looking out for my love life. Even angels need angels, Max. Aww, gulligt. I want you to know I'm this close to getting all the info I need about Nathan. Mm-hmm. Nathan Prescott has to pay for what he did. Yep. And we have to stop him from hurting anybody else. Yep. I wish I could have gotten his ass kicked out of Blackwell. Yep. Me too. But his dad would never let that happen. I thought I had a tough family. So what is going on with him now? I think his family is totally protecting him. Ja, men det visste vi. Say this about people. De kan få vampyrer. There's something evil about the Prescotts. Mm-hmm. They have something to do with death. We're going with to stop death? Him. Okay. I just have to find Nathan's room number, get inside, and get the clues I need. Max, mm-hmm. please let me help. I can get the number, and I'll text it to you, okay? Of course, Kate. Nej! I can't do this without you. Now Nej! It's time for Nathan to watch out for us. Konsekvenser. Varför stod det det? Det var inte roligt. You don't know how much it means to see you again. I do. That's why I love you, Max. Thanks for taking care of my bunny. Tell Alice I'll see her soon. Vänta. Skulle jag ha matat en kanin? Är det nu jag ska säga oops? Jag har inte matat någon kanin. Nej! Well, det var någon som påminner mig om att jag hade en blomma. Jag måste vattna också. Oops. I'm glad we came to see her. Men jag går och matar blomman och vattnar kaninen. Now let's go pay a visit to Nathan Prescott. That little prick is not going to be glad when he sees us. Hmm. Spännande. Vad pågår där? Ja, det får ni se nästa avsnitt. Jag bara skojar. Vet ni vad?
Haka på den här serien, vi ses igen i nästa avsnitt. Följ med social media, tumma gärna upp och sådant, även om ni inte ser tummarna så syns det i systemet. Så ta ett lugnt, ta ett hårdrock, ha en alldeles anktastisk dag, så ses vi igen. Adjö!